Idag tänkte jag till en ny video här på min kanal. Idag tänkte jag spela det här spelet som ni kanske känner igen det här spelet, men det är väldigt kul. Jag ska bara pausa så vi kommer in och så ska jag ladda ner spelet. Jag var inne. Så jag är lite sjuk också. Så ni får leva med det, men det här ser jag fram emot. Fast jag tänkte göra en serie av det här kanske. Jag vet inte. Men i alla fall skulle jag bara köra det. Och testa det. Jag körde en gång. Ja. Fast min favorit blir vilken man kan göra så här. Vilken här ska vara. Oj, det här har jag inte sett förut. Men nu får ett skelett på höns. Kolla. Oj, nu sitter han här. Kan vara här. Så jag tänkte köra då. Dismount. Just det. Det var fel. Jag gjorde väldigt fel. Jag ska bara fixa det. Jag måste steering. Så. Aj. Har sett. Det gick inte så bra. Så vi kör en bil. Aj. Jag tror jag ska börja om en annan bana. Vi ska köra den här. Den här är det då. Jag älskar låten. Yeah. Sådär ja, nu kör vi. Ja! Sina händer han tappade. Jag tror vi... Ja. Press. Oj, så här kan man göra. Kan jag släppa lite? Ja, skönt. Ja. Varför var det? Wow. Det är skönt. Den här då. Jag kan ta mig den här. Sure. Vad tusan gör han? Okej, kör.
Alltså, den är inte helt snabb. Ja, ja. Full speed! Nu släpper vi. Ja, jag tror vi sätter. Vi tar en annan för att vara fett långsam. Så klokt. Klokt automat. Okej, vi sätter. Nej, jag tror den är dålig också. Så vi tar den här. Ja. Nu jag sätter. För en. Ja. Vi tar någon annan. Vi måste ta någon snabb. Så nu släpper jag alltså. Jag tror jag ska få på någon annan. Jag vet vad vi ska göra. Vi måste dekorera banan lite alltså. Där måste vi ha en plenumramp. Nej. Jag ska ha speedo. Jag ska också ha speedo. Och en big ramp. So ready. Kanske så. Då vet jag vad vi ska göra. Där måste vara big ramp. Lite för big. Vända på. Ready. Och så måste vara snabb. Som den där. Sådär ja. Nu måste vara full speed också. På allt utom en.
Sådär ja. Nu ska det gå bra för oss. Den... Wow, vad är det snabbt det har. Jag tror vi ska byta bana. Skulle väl. Det här för den här. Vi måste... Ursäkta. Ta den. Så. Okej, då måste vi köra lite. Oj, okej. Det gick bra. New high score! Ja, men seriöst. Reset. Jag måste... Så. This is a high score, homie. High score. Piloten. Aj. Bära kroppsdelar. Ja, det var allting för den här videon.